Ja men tjena, hur mår vi? Kanon! Jättebra! Vad gör ni här för någonting då? Boys! Boys! Ni är från Grunden Boys? Ja. Vad ska ni göra här i helgen då? Vi spelar innebandy. Ni spelar innebandy ni? Ja. Vad tycker ni om innebandy? Kanonsport! Yeah! Varför då? Det är bästa sporten som finns. Tjena! Hur är läget? Bra! Vad heter du? Lille. Lille, och vad ska ni tävla i? Jag ska tävla i friidrott. Friidrott, har du någon favoritgren då gissar jag? Nej, 100 meter och stöta kula. Varför är det så roligt med friidrott tycker du? Man får röra på sig och det är viktigt. Sånt. Ja. Och ikväll är det ju invigning också i Lisebergshallen. Prins Daniel kommer bland annat. Hur tänker du kring det då? Nej, men det blir roligt. Mm. Och sen dessutom har jag hört ryktes att vår alldeles egna maskot ska träffas idag, Specilo. Hon har en egen dans också, så ni får dansa mycket. Lovar ni med det? Ja. Nej, okay. Är inte fega. Ja, ni är inte fega? Nej. Ja, det är gott. Ja. Härligt. Tack så jättemycket. Och ha en trevlig helg. Ja, det är så.